Idag ska vi göra en andra stämma till en låt som du kanske redan kan. Gästabudspolska, en bodapolska. Och den har jag på en spellista, vad ska vi säga? Spellista fiol, violin 3, låt nummer 4. Där hittar du den. För att det kommer att ta för lång tid om jag ska lära ut den först och sen lära ut hur man gör en andra stämma. Så att du måste kunna låten någorlunda. Så att då får du stänga av mig och leta på gästabudspolska, spellista, violin 3, låt nummer 4. Den går. Ungefär så. Den går i D-dur. Okej, då har du kommit tillbaks. Eller också har du varit kvar hela tiden, vad vet jag. Okej, den går i D-dur. Och den går runt på 3 ackord. Det är D. Det är ett G. Det är ett A. Och ett D. Och så börjar jag. D. G. A. Och D. Hela tiden. Hela låten igenom. Och ackorderna ligger lika länge. Det är därför den är så bra att använda som hur man gör en stämma lektion. Okej. Okay. D-dur. Melodin börjar på ett fis. Och klättrar ner i skalan. Alltså på ett fis och ett D-dur-ackord. Där på B, där byter det till ett G-dur-ackord. Där hoppar över en skalton. Och på A där, där byter det till ett A-dur-ackord. D-dur-ackord igen. Och G-dur-ackord. Och A-dur-ackord. Det är första reprisen. Och om man ska göra en stämma till den här då, så börjar ju melodin på ett fis. Då kan stämman börja på ett D. För de två tonerna ingår ju i D-dur-ackordet. Och när vi kommer till B så kan stämman ta ett G. För då är det ju G-dur-ackordet. Och B och G ingår i G-dur-ackordet. A-dur-ackord. Det finns ingen ton som är lägre, ingen ackordston som är lägre än det där A-et. Då får vi lägga andra stämman
ovanpå melodin. Sis. Och så får vi trixa till någonting där så att vi kommer tillbaks till där vi börjar. G-dur-ackord. A-dur-ackord. Och D-dur-ackord. Mitt förslag då till andra stämma, det är alltså att vi börjar på D. Eftersom melodin börjar på fis så börjar med andra stämman på D. Och gör likadant som melodin. D. Klättra ner. Nytt ackord. G. Dur. Klättra ner. A. Dur ackord. Sis. Trixa till. D-dur-ackord, klättra ner i skalan. G-dur-ackord, klättra ner i skalan. Sis. A-dur-ackord. Så andra stämman blir alltså, om jag tar det bara ton för ton så här. Grunden till, vad heter det, andra stämma. Men om vi tittar på melodin igen så vill man ju göra lite drillar och lite... Så, om vi gör inte så mycket drillar utan gör det här jag brukar kalla för kringlor. Kringlor är ju en upp, tillbaks, en ner, en upp, tillbaks och ner. Ja, det är inte fullständiga kringlor, utan en fullständig kringla är ju att man kommer tillbaks. Halvkringlor. Fis. Alltså D-dur-ackord. Och så kommer ett G-dur-ackord. Och A-dur-ackord. D-dur-ackordet och G-dur-ackordet. Oh.
man kan låta lösa strängar vara med om man vet vilket ackord det är. Del ur ackordet så kan lös D vara med och G ur ackordet. C, G, sjuan i A7. D, G-dur-ackord. A7-ackord. Och andra stämman, eftersom melodin börjar på A, så börjar det andra stämman på fis. Närmaste ackordston i D-dur-ackordet. Och här tar jag faktiskt ett B emot melodins G. Och det är nian i A-ackordet. Så det blir faktiskt ett A9. Rena jazzackordet alltså. Där kommer sisset i A-dur-ackordet. Och där kommer fisset i D-dur-ackordet. Och så om igen. D-dur-ackord. Klättrar ner i skalan. D-dur-ackord. Samma här alltså, att det är lite såna här halvkringlor. Andra stämman. Typisk borda stråkföring. Ner på ettan,
lös problemet så att även nästa etta hamnar på nedstråk. Och ibland så kan det bli att man får gå från 1, 2, 3, 1. Alltså tredje taktslaget går över i första taktslaget. Nu spelar jag andra stämman en gång, sakta och utan halvkringlor och konstigheter. Vi måste avsluta det här, annars blir det för långt. Men vi tar och gör så här att jag spelar först andra stämman, sen första stämman, kanske två gånger. Så att du får spela första stämman en gång och andra stämman två gånger, som man gör på riktigt. Du får göra som man gör på riktigt och jag gör bakvänt. Jag börjar med andra stämman och sen första stämman. Och då kan du, om du vill och törs, försöka spela tillsammans med mig. Vi gör det till ett intro. Så bara. Är du med? Är du med nu då? Ja, vi provar. Thank you.
Vi får prova det här en gång. Vi ses när vi råkas. Hej då!